Tjenare! Idag har dagen kommit som jag har längtat efter i kanske 30 år ungefär. Jag ska lära mig, eller jag ska försöka svetsa. För 30 år sedan ungefär, så där jag bodde, så var det en bonde som samlade upp trädgårdsavfall för att samla ihop till majbrasa. Och när han har kört halva dagen ungefär så pajade släpet. Och en granne till oss hjälpte honom att svetsa ihop fästet till släpet. Och det där var faktiskt första gången som jag såg någon laga järn. Jag hade bara jobbat med trä tidigare och det där satte sig lite grann hos mig och tänkte att det där vore riktigt kul att kunna någon dag. Så då ska vi prova. För något år sedan, ett halvår sedan, så var jag uppe i Sundsvall där min morfar hade sitt gamla föräldrahem och hämtade hans gamla svets. När jag pratat med kompisar så här om det här så frågade de, vad är det för svets då? Ja, ingen aning, säger jag. Den är blå. Men här är den i alla fall. Om den heter tigg eller migg eller pigg eller magg eller det vet jag faktiskt inte. Pinnsvets skulle jag säga att det är. Här ska det i en pinne och här har vi en klämma. Så det här blir bra. Och naturligtvis har jag kollat av lite grann hur man ska göra det här. Så att jag är inte helt, nybörjare. Men teoretiskt sett så vet jag hur man gör. Jag har några stycken saker som jag skulle behöva svetsa. Ja, ni har ju sett kranen som gick av i vinter när vi tog hand om björktimret. Men jag har också den här slaghacken där den här skruven reglerar höjden. Och det infästningen i själva plåten har spruckit upp lite grann. Den fungerar bra, men det är väl inte fel att liksom förstärka den där skarven. Tänk att vi börjar med en spade. Vi vill bara snygga till den här lite grann först, så provar vi sen. Helt sjukt, jag har svetsat! Men jag vet inte hur bra det blev. Men det lyckades ju tända en båge i alla fall. Det var lite svårt i början att få den att starta. Jag vet inte om det... Jag har ju stoppat i den där på 220. Det går att vrida 380 eller 220. Jag vet inte om det behövs mer ström eller vad det heter. Strömstyrka, volt, ampere. Men ja, det blir svart. Och fult. Men den tände i alla fall. Roligt! Vi får se hur länge den här håller. Troligtvis inte så länge. Jag kastar mig över det här lite grann som, jag tänkte, som Ronja Rövardotter. När hon går ut och säger att hon ska akta sig för helveteskapet. Det finns bara ett sätt att lära sig saker. Och det är faktiskt att prova.
Alltså det här var väldigt roligt. Hoppas man blir bättre, men är riktigt roligt. För den första gången så är jag jättenöjd. Det är garanterat en hel del kvar och en hel del missar. Men jag är supernöjd. Tycker det är skitkul. Ni borde prova. Ja, elektroder då har jag något. Det finns massor med olika. Jag har läst på lite grann och hoppas att jag har fått rätt. Det här är något från ESAB OK4332. Säger inte mig någonting, men ni kan säkert kommentera vad det är för någonting. Och säga att jag har gjort fel, eller köpt fel, eller att jag borde ha haft något annat istället. Alltså här har spruckit lite grann. Ska se om jag kan rengöra här lite grann med rondellen. Sen måste jag nog trycka ut det här lite grann. Ser det ut som. Ja, jag fick den inte riktigt att tända här på den här klippan här, men ja, nu gick proppen. Så att det kräver väl lite ström det här förstås. Men några fula punkter har jag fått till här i alla fall. Så nu är det dags att börja klippa gärdet. Så nu har jag klippt gärdet och jag filmade inte det den här gången. Jag har något klipp på det. Men titta gärna på den andra filmen som Sikten och jag spelade in för några år sedan när vi klippte gärdet. Så får ni se hur det ser ut. Men man kan väl också konstatera att mina svetsegenskaper inte var superbra. Så det får väl bli en till svetsomgång på den där klippan. För er som undrar då, så var det här min morfars svets, Luna svets BL 130. Går både på 220 och 380 volt. Jag har förstås kört på 220 då, eftersom jag inte har något trefasuttag. De här elektroderna heter OK4332 2 gånger 300 mm. Jag upplevde lite svårighet att få båge på den här när jag skulle svetsa ihop gräsklipparen. Det funkade bra på spaden, eller ja, bättre i alla fall. Så om det är någon som vet varför så kan ni höra av er. Provade också att dra på mer, vrida på mer, men det hände inte så mycket mer.
faktiskt. Så kommentera gärna det.